Vi har hört att du är personen man ska gå till när man ska träda på de mest välbevarade hemligheterna här på universitetet. Vem har sagt det? Det är struntprat. Den här konversationen är över. Snälla, det handlar om preklin. Höstens preklin. Vi måste få reda på temat. Vår utklädnad för det här året blev skit. Och vad tjänar jag på att hjälpa er? Ni är inte min forskargrupp. Vi har goda kontakter inom Kurt-communityt. Jag känner Kurt personligen. Så rent hypotetiskt, om det skulle vara så att forskning på avancerad penetrerande onkologi under föranledd REM-sömn bedrevs, och rent hypotetiskt, säg om jag skulle veta något om det. Okej, men det här är lite svårt att hänga med. Kan du förklara på något sätt, kanske? Har ni sett Inception? Ja. Mm. Typ så. Men hur hjälper det? För att komma åt temat måste ni dyka djupt ner i en T3a sinne. Temat finns gömt i dess drömmar. Vet du hur en hund på metadon ser ut? Mellanfest på Palermo. Du hänger med, eller? Ja, det. Så hörde ni om Haitams triangeldrama? Ja, men jag har en bra. Erik, Haitam och Pontus kom på en bar. Jesus Lebron bor i Flugsta. Han har en Volvo, han är gift, jag. Han har bilar med rhododendron. Bara färre jobba. Så, preklin. Ja. Vad är temat? Nej. Hör du? Det är ett forskningsprojekt. Fett. Vill du prova? Oj, vilken baddare! Och ingen zebrafisk, det här är inte. Nu når jag snart steady state, jag ger mig inte så lätt, ja. Okej, så vi är inne i T3:ans dröm. Men var är han då? Björn, dörren är låst. Vi kommer upp här om Björn, vad ska vi göra? Lugna ner dig. I got it. Det där var nära ögat. Ja. Vad är fräckligt temat? Det är jävligt. Då lämnar du mig bara ett val. Preklin är hotat. Onda krafter försöker röja preklin-temat redan i första teasern. Va? Åh nej! Bryt! Alltså, vad är ni för amatörer? Och du med ljuset, har du tappat monokromatism eller?
Och vem skrev manus? Alltså vad kommer härnäst? Ett metaskämt eller? Kan ni inte bara göra en enkel filmparodi eller en kortfilm med tung musik eller något? Nej, alltså sminkteamet nu, fick piffa upp dem, vi måste få klart den här teaser nu. Och hallå, var är min latte? Fan vad hård den var, så det förtjänar verkligen inte det där. Nej tack, alltså vad fan, jag har inte ens fått ljusintro än. Nej, det var fan orimligt alltså. Har du hört förresten att Leif Jansson blev vald till statsminister? Jaså? Ja, vad trevligt. Ja. Okej, vet du vad? Jag orkar inte med längre. Vad är temat? Wow, wow. Shh. Chilla lite. Där, där. Ja. Där, där borta. Där. Ja. Gå, gå. Wow. Preklin temat. Det är så vackert. Visst är det fett? Ah.